Nu har åtta stridsvagnar från Norge levererats till Ukraina. Just de här stridsvagnarna som vi ser på bilderna är av typen Leopard 2. Och här ser vi alltså hur de lastas för att skickas till fronten. Utöver just de här så är det också flera andra stridsvagnar från olika länder som är på väg till Ukraina. Niklas Wendt, du är reporter här på Aftonbladet. Och när vi pratar om just Leopard 2 så är det 61 stycken av den versionen som är på väg till Ukraina. Det är en koalition av olika europeiska länder som ska skicka dit det, däribland Sverige. Mm. Vad kan vi säga om just den här typen av stridsvagn? Men Leopard 2 har ju kallats världens bästa stridsvagn och det är kanske lite överdrivet. Den är ganska lik de andra varianterna av liksom tung huvudstridsvagn som, som finns i väst. Men den är väl liksom ett, ett mått som andra har att mäta sig mot. Den, har, den väger 60-tal ton beroende på version. Den har en väldigt kraftfull 120 mm kanon som kan bekämpa mål på upp till 4000 meter bort. Den har tjockt pansar. Den kan röra sig ganska snabbt, uppåt 70 km i timmen under rätt förutsättningar. Den har dubbla värmesikten, både för skytt och för vagnchef, som gör att man kan söka upp nya mål samtidigt som man bekämpar det som man har upptäckt. Mm. Så det är en, det är en väldigt en mäktig pjäs. Jag var ute för ett par dagar sen i Skåne och tittade en P7 övade med sina såna här Leopardvagnar. Och det är en väldigt mäktig syn att se när de rullar fram över ett fält. Är det på riktigt så, så föreställer jag mig att det är väldigt skräckinjagande. Mm. Vi har ju en annan variant av stridsvagn också som är på väg till Ukraina. Inom några veckor så väntas britterna skicka Challenger 2. Vad kan man berätta om just den här typen? Den är också en, en tung stridsvagn, ganska lik Leopard men, men eftersom den är brittisk så har den ju såklart några egenheter för det har alla, nästan alla brittiska saker. Den har, de andra stridsvagnarna har en slätborrad kanon mm. och den brittiska har en räfflad kanon. Och Vad spelar det för roll? Ja Det ju att man inte kan använda samma ammunition. egentligen. De har också tredelad ammunition i sin så att de har inte lika bred palett av grejer att skjuta från sin kanon. helt enkelt. De kan inte använda NATO-standard ammunition utan de har egna grejer Vilket ju, inte är så bra alltid. Den är ganska tung, den är lite långsammare än Leoparden men den är liksom, i stort är den en bra, och modern, välskyddad stridsvagn. Mm. Och man väntar då att britterna ska skicka 14 stycken såna här till Ukraina. Utöver Europa så har också USA utlovat mer saker till Ukrainas soldater. M1 Abrams väntas komma därifrån i höst. Vad är det här för typ av stridsvagn? Det är också en, en tung stridsvagn som USA har väldigt många av, flera tusen. Sannolikt. Den har också en 120 mm kanon och använder samma ammunition som Leoparden. Den är ganska tung, men, men den har beskrivits som ganska underhållskrävande. Den har en gasturbin som den drivs av, till exempel vilket den behöver väldigt mycket bränsle. Helt den, kan, den kan gå runt på lite vad som helst men den behöver väldigt mycket. Den konsumerar väl ungefär dubbelt så mycket som en Leopard per körd mil. Så, där. Mm. så att den, den har mycket större tank på grund av det, så den kan ta sig lika långt men den kräver ju mycket mer att man får fram mycket mer bränsle till den. Plus att den då ja, kanske har den lite svårare att sköta om. Men den är också... I stort en lika bra och liksom kapabel, stridsvagnen. Också. Men, summa summarum, så låter det ändå på dig som att Leopard 2, som du sa är den bästa av de här tre varianterna. som vi tar upp nu. Är det så att Ukraina har önskat sig specifikt mer av just Leopard? eller det spelar ingen roll för dem? Jag tror att det bästa vore såklart för dem om de kunde få en typ av stridsvagn. För Att ha tre av de här det, det kräver ju mycket mer av logistik för dem. De behöver Många olika typer av ammunition, som jag sett, många olika typer av bränslen, många olika typer av reservdelar. Och Allt det här är ju liksom en, en huvudverk på något sätt att få fram det till rätt platser. Eh, som Man kanske kan underlätta lite grann genom att sätta stridsvagnarna i olika förband då, där man kan ha separata logistikkedjor. Men det, är ju ändå, det hade varit bättre att få 61 leopardvagnar än att få... Eller att få 100 leopardvagnar än att få 61 av dem och 14 av dem och 30 av dem. Sådär. Mm. Så att det hade de fått önska så hade det nog blivit så, men av politiska skäl så, så vill ju inte Tyskland vara de enda som skickade stridsvagnar, utan de ville ha USA med sig. och Då fick USA liksom krypa till korset. Vi tycker inte det här är en bra idé men vi skickar väl våra också så att vi, så att vi håller ihop och alla blir glada. på något sätt. Precis Eftersom Leopard 2 är en tysktillverkad ja. stridsvagn. från början. Precis. Men Niklas, vi ska titta lite från andra sidan också. För Ryssland, det kommer uppgifter om att de håller också på att skicka stridsvagnar. Och Det här är riktigt gamla vagnar som man ska ta till fronten, T54 och T-55. De ska vara från Stalins tid, till ja, och med. ja, de är utvecklade precis efter andra världskriget och har ju varit en jättespridd stridsvagn i hela Warszawapakten och liksom med Ryssland-affilierade länder. Och man ska väl vara lite försiktig med det här överhuvudtaget och bedöma de här uppgifterna än så länge. tycker jag. För ett tag sen kom det liknande bilder på urgamla T34 som folk hävdade var på väg till fronten. Och det visade sig att det var flera år gamla bilder på vagnar som skulle till en parad. Så jag tror inte det är liksom helt avgjort än vad de här ska göra. Men med det sagt, jag förstår verkligen impulsen att att liksom förlöjliga och håna den ryska krigsinsatsen. Det, det, ligger, det liksom ligger nära hjärtat. Men är det nu så att de har funktionella T54 och T55 som de med ganska enkla medel kan plocka fram och förse med ammunition och skicka till fronten. Ja, de kommer ställa till problem såklart. På vilka man, sätt då? Man, man kommer inte se de här liksom rusa fram över fälten i någon sorts eh, pansarstötar. Det är svårt att förutse. Men de har fortfarande en 100 mm kanon som kan eh, penetrera alla liksom, eh, trupptransportfordon, säkert eh, pansarskyttefordon och även... Liksom, det är nog inte roligt att sitta i en Leopard och få en träff i sidan av den. där heller. Mm. Eh, och har man dem defensivt, som någon sorts mobila eh, infanterikanonvagnar ja, då, då är det inte roligt. Man måste ändå ha någon typ av någon pansarvärnsvapen för att sluta dem. Och Har man grävt ner dem i skydd, så att bara kanonröret sticker fram då, är det kanske, då har ju de en fördel mot en anfallande. Så att det är nog, det är liksom, man kan inte hålla på och, och jämföra dem med hästar eller något som jag har sett att vissa lustigkurrar har gjort. För att det, de är ändå, de, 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 sätts de in i ett bra skick, då kommer de döda människor. Mm. Vi får helt enkelt vänta och se. Då. Om det mm. blir så att de här uppgifterna verkar stämma. Men till sist då, Niklas, om man tittar på det här materialet som Ukraina nu får då från USA och Europa. Vad kan det förändra i kriget? Ja, det man hoppas liksom från väst och Ukrainas sida är ju att man ska kunna använda dem för att bryta igenom de ryska fronterna helt enkelt. Ryssland har ju försökt lägga sig ganska mycket på defensiven och stärka upp sina linjer. De har ju väldigt långa linjer och försvar i Ukraina. Och det är svårt att anfalla utan att ha stöd av stridsvagnar och andra liksom pansarfordon för mm. att man, man blir för långsam och man blir, får svårt att riktningsförändra och man, det kostar mycket liksom i liv och, och artilleriammunition och allt sånt där. Så att det är, man behöver ha den här rörligheten, och skyddet och eldkraften som en stridsvagn kan ge för att nå de här genombrotten. Och när man har penetrerat linjerna så kan man fylla på med liksom lättare förband och, och komma åt sårbarheter bakom linjerna och sånt där. Så det, det man hoppas på är väl att Ukraina har kunnat konservera en reserv som de har utbildat och utrustat med de här systemen och att de kommer kunna sättas in som i någon riktning som en liksom pansarnäve som kan slå sönder det ryska försvaret och, och liksom göra någon typ av genombrott. Mm. Så lyckas det så då kan de ju nå framgång. Men sen hur långt det räcker, det är väldigt svårt att säga. Ja men för... Stridsvagnar kan ju förstöras i krig mm. som så mycket annat. Hur ser det ut med framtidsutsikterna med det här stödet? Planerar Europa till exempel att fortsätta skicka Leopard 2 eller tar man det steg för steg, så att säga? Jag har inte sett några såna planer, men det är klart att, att hundra vagnar kan ju gå åt ganska snabbt. Alltså, man kan ju tappa tiotal vid liksom ett anfall om man har otur. Och de kan gå sönder om man behöver reparera dem och ta dem ur tjänst. Och så där. Så att det skulle nog behöva fyllas på med fler eh, hela tiden. Och, eh, men Europas lager är också begränsade. Eh, Sverige har 120, vi ska skicka ett tiotal. Hur många fler kan vi skicka innan liksom, vår egen försvarsförmåga går ner för mycket mm. och vi inte kan ens utbilda egna stridsvagnsbesättningar längre? Eh, det, är det, där som är, det finns ju inga jättestora produktionslinjer av stridsvagnar utan man tar det man har. och eh, ja, De skulle behöva fler, men jag vet inte om det är på väg. Det här är ett ämne som det låter som att vi kommer återkomma till framöver. Tack så mycket, Niklas Wendt. Vi på Aftonbladet vi kommer såklart fortsätta att ge dig senaste nytt. Så länge säger vi tack från studion.